Hej, mitt namn är Fredrik Oford och jobbar som företagssäljare här på Motorhallen. Idag tänkte jag prata nya Passat R-Line med 190 hästars diesel, fyrhjulsdrift och automat. Under 7,5 basbelopp handlar man sån här bil för idag. I detta inkluderas även dragpaket, parkeringsvärmare, skinn, mikrofritt låssystem och även den här fantastiska boxen och våga. Passa på nu innan bonusmodellen träder i kraft 1/7, för nu har ni låga skatter på denna bilen. Och allting som sagt under 7,5 basbelopp. Välkommen in till oss på Motorhallen.